Vad händer när man söndrar mat? Jag tänker söndra det här nu. Med tillräckligt mycket kraft får man mat att gå sönder. Nu ska vi titta funkar det med tomat. Jag tror inte att min knytnäve räcker. Så jag tar en hammare. Mat har nog ingen chans mot din hammare. Vill ni se fler slow motion videon så klicka här.